I feel the water's getting warmer. Tjena, jag heter Charlie South och det här är Fem snabba med mig. Ja, men då kör vi då. Om du skulle bjuda över 3 kända personer på en gemensam middag hemma hos dig, vilka hade det varit? Oj, bra fråga. Fast jag tror att jag har ett svar. Alla 3 är musiker. Det skulle vara Ed Sheeran, en av mina största idoler, John Bellion och John Mayer. Där. Ja, den här visste jag fan. Jag får inte svara. Om du fick välja vilken artist som helst att göra en låt med, vem hade det varit? Oh my god. Alltså nu kommer jag ju vara tråkig igen, men det hade, alltså hela mitt liv så har jag liksom, eller inte hela, men mitt musikliv så har jag gillat Ed Sheeran. Och jag skulle alltså dö för att göra en låt med. Det hade varit nice. Vilken låt har du on repeat just nu? Ja, jättebra fråga. För att den här frågan, alltså den här låten som jag har på repeat just nu är typ en av de sjukaste jag har hört på hur länge som helst. Den låt jag lyssnar på just nu på repeat är Jeremy Suckers You're Good To Me. Alltså den låten är så här goosebumps varje gång. Det är någonting med hela nerven i den låten som bara får mig att bara tuppa av typ. Beskriv din nästa singel med 3 ord. Okej, ett ord är ju obvious. Sommar. Tre ord. Sommar. Får jag dra ett ord som är ihop? Good feeling. Typ. Jag får väl säga att det är ett ord. Och sen kärlek. Sorry, men det måste vara det. Beskriv din perfekta sommarkväll. Okej. Okay. Inte klyscha till det då. Jag skulle väl ändå säga, alltså, jag gillar att spela gitarr och sjunga. Så det hade varit fett nice att sitta ett gäng på en altan och dricka saft. Och spela gitarr och allsång. Det hade varit grymt alltså. Hey. Whoa, oh, nah, nah.